Nu ska det bli två talare samtidigt på scenen. Det är två arkitekter som är kollegor på Sweco. Det ska handla om ett av Swecos stadsplaneringsuppdrag i utlandet. Columbia Port City, Sri Lanka. Varmt välkomna Anna Hässle och Jonas Jernberg. En applåd! Hej! Hur länge har ni känt varandra? Så länge så du säger åh. 6, 7, 8. Ja, just det. Sen 2008. Ja. Vad har ni för roller i projektet? Anna är ansvarig arkitekt och jag är teamleader. Vem är chef över vem då liksom? Anna är chef. Hon är chef, ja. Men du har jobbat med stadsutveckling i Täby och Danderyd tidigare. Mm. Finns det någon likhet överhuvudtaget? Ja, det finns det absolut. Alltså planering handlar ju om integrationen av många olika system i staden. Mm. Och det är ju likadant vart man än kommer i världen. Varsågoda. Tack. Tack. Hej. Jonas Jernberg heter jag och vi ska berätta om ett projekt som vi har jobbat med senaste 1,5 året på Sri Lanka. Colombo Port City. Vilken pekar man med? Den där röda? Nej, den där. Och vi ska försöka ge en lite grann en inblick i hur det är att arbeta med ett sånt här typ av projekt. Och lite grann om relationen mellan vision och verklighet. Och man ser på världen hur den ser ut idag, så vet ju alla att urbaniseringen är kraftfull. 180 000 människor flyttar in till städerna varje dag och runt 2050 så kommer ungefär 6 miljarder människor att bo i världens storstäder och storstadsregioner. Så det här projektet som vi arbetar med på Sri Lanka är ju också en del av den här urbaniseringsprocessen. Och varför Sri Lanka? Sri Lanka är ju en gammal kolonial stat, eller har varit kolonialiserat under långa tider och blev fritt 1948. Det ligger strategiskt placerat i Indiska oceanen och är tillgängligt från många länder runt omkring, där man har haft en väldigt stark ekonomisk utveckling under de senaste 20 åren. Och man har en stor hamn som ligger strategiskt placerat och som är en av de absolut största hamnarna i den här delen av världen. Här visar vi en bild på olika koloniala inspel kring planering i Colombo på Sri Lanka. Och det har varit holländare, engelsmän, tyskar, portugiser som har varit med och påverkat hur staden och stadens form ser ut idag. Och den övre bilden visar lite grann hur staden har växt, i vilken riktning. Och själva kärnan, den grå punkten i mitten, det är den gamla koloniala stadskärnan som anlades av portugiserna. Och den är ganska fullbyggd så som den ser ut nu, staden. Så att den har egentligen ingenstans att expandera. Vi får se om jag trycker på rätt knapp nu. Men här uppe i norr så ser man en stor containerhamn som nyligen har blivit utbyggd för nutida och framtida behov. Och det är mycket en omlastningshamn för den här delen av Indiska oceanen då. Här är en bild från Colombo. Man ser att det är en ganska låg bebyggelse och en väldigt grön. Det är ju ett tropiskt klimat här, så att grönskan är ju otroligt kraftfull och spränger upp ur gatorna där man går fram på stan. Man ser också höga hus sticka upp i fjärran och det är lite grann så utvecklingen ser ut idag i Colombo. Man får känsla av en ganska oplanerad
tillväxt med de här stora komplexen som kommer upp spritt över staden. Och det är ju en stad vid vattnet. Och en stad med vatten. Kanaler har byggts ut i staden. Och en viktig punkt för de som bor i Colombo är ut med den här kuststräckan. De här delarna som ligger här som heter Goldface. Dit kommer man på kvällar och på fritiden för att socialisera sig, kanske lyssna på någon konsert, äta mat, träffas. Tusentals människor kommer ut till havet. Och vårat projekt ligger här som en ytterligare utfyllnad av stadens markområde. Här ser man en bild på den området och den här nya hamnen. Och här ser man då området som är ungefär 2,7 kvadratkilometer stort till ytan. Och det blir ett tillskott till Colombo stad med ungefär 6-7% av den nuvarande landytan för Colombo stad. Så det är ju en betydande förändring av staden. Mm. Och vem är då vår kund eller beställare? China Harbor, som de heter, är ett dotterbolag till China Communications Constructions Company. Och det är då, de har fokuserat på infrastruktur och hamnbyggande över hela världen och har ett 60-tal filialer runt om i världen. Och alltså påverkar de långt ut utöver Kinas gränser då med sitt byggande och en väldigt stor global aktör med verksamhet i 80 länder ungefär runt om. Och man kan också säga att det var de som byggde den här industrihamnen en gång i tiden. Men projektet var från början ett initiativ från Sri Lankas regering, och det hade gjorts olika förslag innan kineserna kom in i bilden. Och varför jobbar då ett svenskt arkitektteam med det här projektet, och varför Sweco? Och varför har man letat efter kanske andra konsulter än vanligt? Och det vi har fått förstå är ju att dels har ju Sweco lång verksamhet i Kina med över 15 år med stadsbyggnadsuppdrag främst. Där vi har skaffat oss ett bra renommé för hållbar stadsbyggnad och där China Harbor uppmärksammat oss. Men vi har också all kunskap in-house för att göra ett sånt här stadsbyggnadsprojekt. Vi har alla olika discipliner som krävs. Men man har också nämnt att man såg att ett europeiskt stadsbyggnadsideal såg man mer passande här än att komma med det kinesiska stadsplaneringsidealet. Så. Och man kan säga att vårt uppdrag har gått i tre faser. Från konceptuell masterplan till schematic masterplan till detail masterplan. Där i slutändan handlar om att skapa ett ramverk för hur staden ska se ut. Både när det gäller den urbana eller ska byggda formen
landskap och grön struktur med dagvattenhantering, tomtstruktur, hur det här ska säljas av och markanvändning till trafikplanering och gatustruktur, gatnät. Men även infrastruktur med energi, vatten, avfall, hur de bitarna ska fungera. Och i sista skedet har vi jobbat med guidelines då för gator och den urbana formen. Man kan säga att det är ett väldigt spännande projekt med väldigt många olika kulturer och olika konsultteam från olika delar av världen. Och både samarbetet med de lokala myndigheterna i Sri Lanka, men också konsulter från Indien, med marknadskonsulter från Indien som har utarbetat ett program för hela den här staden. Som ibland har varit svårt att följa, eller vi har inte hållit med, så det har varit många diskussioner om vad som skapar en bra stad. Och det är inte siffrorna man har räknat fram då för hur mycket bostäder eller kommersiella ytor det ska finnas. Och sen har ju också ingenjörerna i projektet varit väldigt starka, eftersom China Harbor kommer ju mer från en ingenjörssida. Man har jobbat mycket med infrastrukturprojekt och så. Så diskussionerna har varit intressanta och många. Och en vision är ju lätt att, eller man ska säga, lätt att hålla med om i början, att vi ska ha en grön och attraktiv, resurseffektiv, flexibel och integrerad stad. Men det kanske resan dit som är den intressanta. Vi började tidigt då med att titta på väldigt förutsättningslöst med olika scenarier. Vilken struktur som gav den bästa hållbarheten, de bästa förutsättningarna. Till exempel för klimat och miljötänk. Och vi kom fram i tidiga utvärderingar till en slags kanalstad med en ortogonal struktur som vi jobbade vidare med. Och det gav ju fördelar med klimatmässigt och på andra sätt. Och det var också en struktur som lite byggde vidare som en årsring på Colombos befintliga struktur med olika kanaler och vatten avdelare. Och vi hade som ett viktigt grepp i den här planen en slags ryggrad med den publika, eller vad heter det? Public transportation, det heter på svenska. Kollektivtrafik. Just det. Med täta noder då. Väl kopplat till den övriga stadens struktur. Vi hade också som viktigt koncept olika siktlinjer och kopplingar till viktiga punkter i den befintliga staden. Till exempel det gamla parlamentet eller presidentkontoret som fick en axel. Vi har också en pagod här, en viktig religiös byggnad som också fick en siktlinje och diagonala stråk som knyter an till gatustruktur i det befintliga. Men sen kom ingenjörsverkligheten i kapp oss då, och det visade sig att man redan hade undersökt väldigt många olika tekniska aspekter kring den här utfyllnaden, och man hade skrivit in sig i olika kontrakt kring saker och ting. Det var en kanal som gällde. Oj, nu ska vi se. Tillbaka här. Nej. Den här då.
Det var en kanal som var 120 meter bred. Ja, precis. Så det här blev lite nya förutsättningar mitt i vårt arbete. Och, men då känns det ganska bra att vi hade ändå några starka koncept att hålla fast vid. Så här ser planen ut idag, och ni kanske känner igen många av de delarna vi har pratat om. Diagonalen, det stora vattenrummet har istället blivit en grön park. Vi har boulevarden här, presidentsekretariatet. Och kanalerna har blivit parkrum istället. Och kanalen har också blivit 70 meter bred istället för 120. Så vi har ju knådat den här ingenjörsplanen också, och inte tagit många strider för att jobba fram en bra plan. Men de här koncepten som jag pratat om har varit ett bra verktyg i planarbetet för att ha något att hålla fast vid. Vi har jobbat med en 3D-modell som vi har kunnat använda på många olika sätt. Dels för att illustrera våra tankar kring den urbana formen. Och dels för att testa och simulera det här med vind. För i Colombo, som Jonas sa, att man rör sig mot vattnet. Det är där det finns den här havsbrisen som är väldigt viktig i det tropiska klimatet. Så att det är viktigt att få in de här havsbrisarna i stadsstrukturen och skapa ett bra mikroklimat. Och här ser ni hur lite modellen har följt med oss genom hela projektet, och vi har kunnat detaljera den mer och mer tills där vi är idag. Och det här är väl inte slutet, utan det kommer väl ske ytterligare utveckling. Och ur den här modellen har vi också kunnat dra ut olika fakta och siffror som behövs i det här planarbetet, och som vår beställare är ju förstås väldigt beroende av. Och jag kommer visa några exempel här på planens utveckling under de olika skedena, och också lite analyser av vad som har hänt med planen steg för steg. Så här, det här var steg ett, conceptual master plan. Då såg planen ut på det här sättet. Det kanske inte blir helt lätt nu att se skillnaderna, men om ni är lite uppmärksamma så kan ni titta på till exempel själva gatustrukturen, de vita gatorna. Det har varit en livaktig diskussion mellan oss och beställaren om gators mått och antal, så att säga. Där vårt perspektiv har varit ett europeiskt perspektiv där man vill ha kanske fler men mindre gator för att göra det möjligt för människor att garantera framkomligheten, så att säga, i staden. Och där, här kommer nästa steg. Och det har också varit diskussion mycket om funktioner, graden av blandning av funktioner i staden. Alltså bostäder, arbetsplatser, service, kommersiella funktioner. Där vår idé hela tiden har varit att den centrala axeln eller ryggraden där kollektivtrafiken går, att kring den samlar vi alla kommersiella funktioner. Medans de som har gjort marknadsanalyserna och till viss del även beställaren har velat koncentrera allting mer till en punkt egentligen av området. Så det här har varit en diskussion fram och tillbaka. Så vi har fått backa på vissa delar och vi har fått med oss vissa delar.
Men de olika perspektiven är intressanta och viktiga för oss att lära oss mer om. Och nu kan ni se hur gatustrukturen ser ut idag, och om ni går tillbaka där så kan man se att en hel del gator har tagits bort. Och konsekvensen av det då, det är ju att man får större tomter men även bredare gator i strukturen. Och här är då en analys av graden av mixed use i projektet, där de höga staplarna illustrerar graden av mixed use från steg 1, 2 och där vi är nu. Så utifrån vårt perspektiv så har det blivit mindre mixed use. Och här är också en analys av andelen gatumark, så att säga. Man kan säga också andelen asfaltsyta. Den ser inte så dramatisk ut, men det som är intressant var ju att en av anledningarna till att beställaren ville ta bort våra smågator, så att säga, i det här skedet, det var ju för att få mer tomtmark. Men det ser inte så dramatiskt ut, men konsekvensen är ju i alla fall att man inte har fått mer tomtmark, utan man har fått färre gator fast bredare. Så att man har inte vunnit något egentligen på att ta bort de här smågatorna, utan man har fått bredare gator istället, helt enkelt. Men vår beställare, de är ju fastighetsutvecklare också, och utifrån deras perspektiv så som de ser från de som ska köpa marken, de är intresserade av att ha så stora tomter som möjligt att exploatera. En viktig aspekt har ju varit att skapa offentliga tillgängliga funktioner i gatuplan. Och det röda här illustrerar i våra då design guidelines, så säger vi att i de här rödmarkerade områdena så måste det finnas publika funktioner. Alltså det kan vara handel och service av olika former. Och i vår plan så ingår också ett system av arkader som vi har skrivit in i planregelverket. Att ska finnas arkader, och det har att göra med klimatet också, att människor ska kunna röra sig i en skuggad miljö. Om man ska liksom kunna vara ute och gå här överhuvudtaget så krävs det skugga, och därav också det här mycket med trädalléer och planteringar längs gator. Något som finns kvar och som vi stolta för är vårat 10D-upplägg med transit-oriented development, med de här noderna med förtätad bebyggelse och ett väldigt starkt kollektivtrafiksystem i ryggen, som är liksom hela strukturens centrala del. Hela strukturen är uppbyggd kring det här systemet med kollektivtrafik. Så det är någonting som finns kvar, även om det har ändrats lite i gatustruktur och till viss del även med funktionsblandning och så. Här är en bild som visar, då har vi jobbat med dedikerade filer i centralt i det här gatorummet med för BRT, eller i framtiden kan man tänka sig light rail. Eller. Och sen tillgängligheten till grönytor och publika platser och rum längs vattenrum. Så i princip alla vattenfronter är publika i den här stadsdelen. Och om man räknar i relation till den befintliga
publika vattenfronten som finns i Colombo idag så har vi tillskapat ungefär 5 kilometer ny vattenfront. Om man räknar både kanalen och den här offentliga stranden i den här delen. Och här är en illustration över kanalrummet. Och sen har vi också då jobbat med kretsloppsmodellen för vatten, avfall, energi och avlopp tillsammans med våra ingenjörer. Och det här är också en utmaning att kommunicera och få gehör för hos beställaren. Där man inte har kanske den vanan att tänka integrerat på de här systemen och hur man kan få synergieffekter genom att koppla ihop dem på olika sätt. Mm. Ja, så varför jobbar vi med de här projekten och varför tycker vi det är viktigt att även anta sådana här utmaningar där vi ser att vi kanske inte kan bygga världens mest avancerade ekostad, men vi ändå ser att vi har en möjlighet att bidra. Det här är en bild från Peking för 2 veckor sedan med de problem man tydligt ser där med smoggen. Och det vi märker är ju att vår kunskap från Sverige och om hur vi har löst, vi var ju också där någonstans för 40 år sedan med förorenat vatten här i Stockholm och mycket miljöproblem. Här blir ju problemen så mycket större på något sätt med den befolkningen man har. Och vill vi att det här exporteras utöver världen? Och mitt och Jonas svar är ju nej, vi vill kunna bidra med det vi kan i de här projekten. För att försöka påverka och ge lite ringa på vattnet. Och med en sån här stor aktör som vi jobbar med här med deras projekt världen över, så tror vi att de har stor påverkan nu och Kina kommer att ha ännu större påverkan i framtiden. Och med de olika delarna som ingår i Sweco och den här svenska modellen där vi jobbar integrerat med de olika delarna och systemen i staden med människan i centrum, så tror vi att vi kan påverka och så vi kämpar på. Ja. Mm. Tusen tack. Det är ju flera kulturer som möts och jag förstår att det blir en fantastisk innovationskraft ur den här liksom mångfalden. Men vad blir det för kulturkrockar? Vad blir det för utmaning i det? Ja, det kan ju vara kulturkrockar i kommunikation, att vi har olika sätt att uttrycka oss på. Vi märker ju att det här kinesiska kan vara lite att man inte säger allting, utan att man får efterhand lista ut vad olika saker och ting betyder. Det är också en väldigt hierarkisk struktur, så att har en chef sagt någonting så ifrågasätter man inte det. Medan vi har mer konsensus sätt att arbeta på. Och det är bara att hacka i sig liksom. Jag tror att som Anna sa här, vi tror båda att det är väldigt viktigt att svenska aktörer, alltså både konsulter och tillverkare, och att vi är liksom aktiva på den globala spelplanen, men också att vi kanske
behöver lära oss mycket mer om hur andra kulturer funkar och inte tro kanske att vårt sätt är rätt sätt. Så att säga, Nej, det går inte bara att överföra. Vad är vi? 0,3 promille av världens befolkning. Tror jag. Ja. Men har det varit svårt att liksom få ihop det här sättet att se på staden och på hållbarhetstänket? Har det liksom gått hand i hand hela tiden? Ja, det är väl det är också de här invanda sätten att göra saker som man är van vid och man pratar hela tiden om vad marknaden vill ha. Man vill ha stora tomter, man vill ha en ensidig användning på tomten och sådär. Det är sådana där saker som kanske ibland clashar med att vi vill skapa en levande stad med blandat innehåll och så. Så att, det är mycket sådana diskussioner vi har haft. Det är också beroende på vilket skede i projektet man arbetar. Mm. Alltså, initialt så kanske man har på beställarsidan någon som driver starkt visionära arbetet och som Anna berättade kommer in, tar kontakt med oss för att man vill ha någon som har kanske ett europeiskt stadsbyggnadsideal i grunden. Men sen ju längre man kommer och närmare man kommer själva genomförandedelarna så blir det ju, då kommer andra personer in i beställarorganisationen som ska genomföra och då kommer ju de här sakerna som Anna pratade om, då blir de dominerande så att säga. Och då får ju vi kanske backa på vissa delar men slåss hårdare för vissa. Så att man får ju liksom ge och ta. Och jag tror också att än så länge så vi har haft kontakt med lokala myndigheter och så. Men det kommer komma mer och mer. Och vi välkomnar det för vi tycker det har varit för lite dialog med de lokala myndigheterna. Jag vet att du brinner för att göra skillnad i projekten. Känner du att du gör det? Ja. Det känns så. Det är ju två steg fram och ett tillbaka och så vidare. Men det känns som att... Ja, men det är fortfarande två steg framåt och ett tillbaka. Så ja, precis. Tusen tack och lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket.